Nu kommer han igen. Olle Jönsson från Lasse Stefans är tillbaka med Halloween-pärlor. Vill du ha mys? Eller vill du ha godis? Än bara trosor? Eller ett håller rosor? Är det som du får av mig? Och gör din spökfest svängig med den nedryckande hitten Pumpa med dig. Har en pumpa, jag vill skänka en tjej. Jag har tungt utan pumpakött. Och jag vill pumpa, pumpa, pumpa med dig tills jag har pumpa mig trött. Och avnjut Olle Jönssons sentimentala tolkning av Markus Krunegårds Jag är en vampyr. Jag är en läskig vampyr. När du blottar min hals samlas blodet där nere så att jag blir yr. Men dina lökar gör mig ingenting alls. Olle Jönssons Halloween-pärlor, Alla helgons blodiga album, nu på CD och kassett. Nu är den äntligen här, Olle Jönsson från Lasse Stefans påskpärlor. Med blivande klassiker som En tidig påsk. Nu är det påsk, fast det är mars. I fjol så kom ju påsken i april. Men nu är det mars, april den kommer sen. Och pärlor som Jag vill plantera min vårlök. Jag vill plantera min vårlök i din lilla rabatt. Ni får även med bonusspåret Min fjäder i ditt påskägg. Du får skaka min påskmust så det sprutar hej vilt. Jag ska fylla ditt påskägg med min fjäder. Köp Olle Jönssons skiva idag till ett alldeles för högt pris på en bensinmack nära dig. Idag är den internationella kvinnodagen. Så grattis alla kvinnor. Nu kommer han igen. Olle Jönsson från Lasse Stefan släpper skivan Feministpärlor som en hyllning till alla starka tjejer. Jag hyllar er alla. Johanna, Klara, Kristina. Idag är det er dag. Alla andra är mina. Inte den folkkära artisten som beräknas plocka hem samtliga priser vid nästa års Petri Guldgala tack vare hitten På egna ben. Nu kan du stå på dina egna ben. Du har fått rösträtt och kan nästa köra bil. Ratta på, så släng diskborsten och se mig i ögonen. Idag tvättar jag så känn dig fri. Hitta din feminina sida med den blivande klassiken Lika lön för alla. Jag kan ge dig halva min lön. Det ska vara samma för båda kön. Ja, du ska få halva mitt gage mot en helkroppsmassage. Alla älskar lyckliga slut, så ta tag i min strut. Olle Jönssons Feministpärlor, ute nu på en bensinstation nära dig. Och missa inte duetten Önskelistan med Carola och Olle Jönsson från Lasse Stefans. För allt jag önskar kan jag få av dig. Är du kall om rumpan, mina knän kan värma dig. Kan värma mig. Ja, kom. Poppar upp, stoppar jag i strumpan och ger till dig. Efter succén med Påskpärlor släpper nu Olle Jönsson från Lasse Stefans sitt andra soloalbum om högtider. Denna gång hyllar han studenten med låtar som Sommarjobb. Nu tar du klivet ut i den stora och vida världen. Det är så svårt med jobb och lyckas, det gör du nog ej. Med på skivan finns också den nostalgiska tryckaren Minns du den? Jag har kvar din hand från en lång och blöt.
på ditt golv. Studenten 2012. Och nu vill Olle även visa sin ungdomliga sida och ger sig därför in i housevärlden med låten Fy fan vad vi är bra. Man brukar ta studenten i trean, men du kan även ta den i tvåan. Ta ett grepp och ruska och skaka. Var glad och le, jag sprutar tillbaka. Studentpärlor, en perfekt gåva att ge bort till den som tar studenten.